Ja, tjena! Nu ska vi faktiskt Testa kläderna på riktigt. Det är ungefär runt nollan i vattnet. Nollan i vatten och ungefär 3 minus i luften. Ja, och det är som säger att han har badat, men vi kör ändå sten, sax, påse om vem som ska. Bäst av en. Bäst av en. På 3. 1, 2, 3. Ja, som vanligt. Jag får ta den för laget. Det är ungefär som med fastkörningar där det brukar låta. Ja. Nej, men vi riggar upp och så... och så får du bada. Ja, precis. Och kläderna har ju ett fast system. Det är Float Assistant Safety Tech Material innanför ytterfodret. Och det är 90 gram. Så vi får se hur mycket det flyter. Ja, kör vi. Vi kör. Ja, de verkar fungera, kläderna. Ja. Jag simmar. Och så upp med isdubbar. Det är då man måste begära uppstigning, va? Uppstigning beviljad. Ja, uppstigning. Här är det så ofta. Kan jag säga att det är inte varmt? Ja, men de fungerade, kläderna. De flyter, kan jag lugnt säga. Det var inte någon direkt intervjuposition där. För som sagt, det är ganska kallt. Men ja, mesta som vattnet som är nu är ju faktiskt i stövlarna. Jackan är självklart lite tyngre, men inte speciellt. Nu ska vi bara försöka få av oss allting. Ja, de flöt ju bra, kläderna. Är det kallt? Ja, så farligt faktiskt. Det är kallast när man kommer i. Man måste ju som hämta andan. Det är det som är det jobbigaste. Sen brukar det vara ganska lugnt. Nu vet vi att det flyter i alla fall. Då kan Elson också bada sen. Ja, nu har man fått på sig lite kläder igen. Varm och god. Ja. Ja. Och kläderna flöt. Ja, riktigt bra måste jag säga. Ja, faktiskt. Man flyter ganska högt i vattnet. Nu blev det ju ingen långbadning direkt. Inte jättevarmt i vattnet. Men de var ändå så pass smidiga så kunde ta dig upp med isdubbarna. Ja, nej, alltså, iskanten. det som blir är ju att mycket vatten hamnar i skorna. Det är ju där tyngden blir. Inga problem liksom att simma med det heller. Man kände inte att det var extra tungt. Man tyngs ju inte ner. Det är det som flytfunktionen gör. Så att man liksom får hjälpen att ligga högt i vattnet. Så ja, det är helt enkelt godkänt måste jag säga. Och det var ju, den kallas ju för FXR Fast 3.0. Floating Assisting Safety Technology. Ja, precis. Okay. Och det är ungefär som vi sa tidigare, det är cirka 90 gram fyllning i. Jag vet inte riktigt hur det fungerat i, men det sitter innanför själva yttertyget. Så även om man tar av sig innerfodret i, som jag hade gjort nu, för att jag inte ville blöta ner det extra mycket, så flyter de utan problem. Och jag tror även till och med innerfodret får du lite mer flytförmåga också av själva. Men som sagt, inte speciellt mycket vatten på överkroppen. Alltså det hamnar i fötterna. I fötterna. Ja.
Det är där, eftersom du har stövlar, då fastnar, även om du har byxorna utanpå stövlarna så rinner ju vattnet ner. Så det är där mesta vattnet hamnade. Gå in och kika på FXRs hemsida. Ja. Om inte annat sväng förbi Boost Racing i Kiruna. Ja, och kläm och känn på kläderna. Det finns ju flera olika modeller av Pro-serien, alltså FXR Pro Fish-serien. Och då olika tjocklekar, olika typer av varianter. Och jag tror det är 2 eller 3 set som har själva Float Assistant i sin. Och även så har ju FXR i flera av sina skoterkläder och fritidskläder har de också själva Flytförmågan. Och även på barnkläder faktiskt. Ja, faktiskt. Riktigt så, bra. Ja, det kan helt klart rekommenderas. Nu går vi mot våren och sådär. Så in och checka kanske för nästa vinter helt enkelt. Det är klart. Ja. Men slutmässigt så skulle jag ju fan ge dem i alla fall. Alltså vi har ju testat de här sen i början på vintern. Har jag gjort. Och, riktigt varma kläder. Riktigt varma kläder. Faktiskt. Vi har aldrig frysit. Genomtänkta på alla sätt och vis. Funktioner, allting. Mycket fickor på dem. Och just när det är dubbla lager, du har innerfoder man kan ta bort. Så när det blir varmare under våren så kan man alltid skala av dem så att säga, så att det blir lite varmare. Men ja, vi kan inte säga något annat att vi är jävligt nöjda med det. Och som sagt, just den här modellen är anpassad för just fiskare. Ja. Den har ju knäskydd, fickor i sidan, fickor här framme och framförallt den här finessen, handdukarna som man kan torka av fiskslemmet. Fisksläm och maggotslem och allt slem. Snorslem och allt sånt också. Så ja, men överlag så är vi sjukt nöjda med grejerna. Och ja, så skulle vi säga att vi ger det 5 rödingar av 5 möjliga. Exakt. Ja. Tummen upp. Så tummen upp. Och ja, tills dess så får vi väl säga skitfiske.